pf29, faktorisera uttrycket ax plus bx minus a minus b. Eh, vill ha. annan penna. Jag ska använda dem som inte är så starka, därför är det är lite tjocka. Så har vi ax, därmed bx minus a minus b. Om jag grupperar om då, den här, så har jag x som är eh, Gemensam faktor, så har jag A plus B. Sen om jag grupperar den här också, den, så har jag negativ först, sen A plus B. Om jag sätter in ettan där, så att ni ser, man förstår egentligen. Så nu kan jag gruppera, ser du att den här och den här är gemensam faktor, så jag kan använda den, A plus B. Sen den som är kvar bara x. Och Den som är kvar här det är 1. Då har ni grupperat redan, eller faktoriserat trycket redan.